Vi på Framgångsakademin har äntligen lanserat vår nya app. För att fira detta erbjuder vi våra kurser helt kostnadsfritt den första månaden. Därefter så betalar du endast 199 kronor i månaden och du kan se upp när du vill. För mer information, se poddbeskrivningen. Vad är tre saker man absolut inte ska ta upp i ett säljsamtal? Här handlar det också om att vara krokodilen. Att vara den som pratar 90%, lyssnar 10%. Jag tror snarare tvärtom, att man behöver lyssna 70%, prata 30%. Hej och välkommen till Framgångsakademin podcast. Mitt namn är Gustav och jag intervjuar inspirerande ledare och experter. Problemet för många bolag idag är att man har svårt att finna utbildning och utveckling i ett redan pressat schema. Därför har vi på Framgångsakademin skapat digitala utbildningar som du kan inspireras av och lära utav när du vill, när du har tid. Och det här är kurser inom ledarskap, försäljning och din egna personliga utveckling. Nu tycker jag att vi startar igång poddavsnittet. Välkommen! Härligt, då sitter jag här tillsammans med David Magnusson. Välkommen! Tack så mycket! Hur känns det här? Jo, men det känns bra. Ja. Ovant, men bra. Ja, härligt. Bra känsla. Du är försäljningschef på Securitas och ni har varit kunder på Framgångsakademin. Vi vet inte exakt hur länge, men ungefär ett år. Ja, någonstans där. Ja. Och det tycker vi är väldigt roligt. Superroligt att du är här. Vi kommer gå in på mycket kring försäljning, på förhandling och hur ni har jobbat med kurserna på Framgångsakademin egentligen. Men jag tänker vi hoppar rakt in. Ditt första minne i din karriär? Jag var ju ganska tidig med att starta eget vaktbolag i det här fallet. Så att jag tror att mitt första minne, och jag hade egentligen ingen säljerfarenhet heller innan. Och man fick ju kasta sig in i försäljningens värld. Och jag tror mitt första minne var den första kunden. Som var ICA tror jag i Törboda. Ja. Berätta, hur var det? Nej, men det var ungefär som här, ovant liksom. Att okej, okay, hur ska jag förmå den här kunden till att skriva på det här pappret som jag vill? Men samtidigt så tror jag att det har varit en ganska bra präglan på liksom var jag är idag och den karriären jag har gjort inom försäljningen. Liksom. I och med att jag inte är liksom, vad ska man säga, färgad av andra så blir man ju sig själv. Och jag tror att det är nyckeln för många egentligen. Många försöker att liksom vara någon annan. Att man har sett sin läromästare hur han säger och han gör. Liksom. Mm. Vilket jag tycker är fel för att det märker kunder av. Och det tror jag har varit min framgång, liksom, att man kan vara sig själv, man ska inte vara någon annan. Just det, du var ett blankt papper. Ja, lite så. Ja, ja, oskuld. Ja, oförstörd. Ja. Ja. Okej, okay, så att du sätter din fot där på ICA i Törreboda. Och hur gick det förresten? Jo, men det gick bra. Ja, ja. Det gjorde det. Och då sålde du vakt? Vakttjänster. Ja, härligt. Och hur gammal var du då ungefär? 20 tror jag. Och vad blev nästa steg sen? Ja, men sen var det väl en dominoeffekt lite så, positivt sett. Att, ja, men, sen såg nästa kund, ja, men de har ju tagit Davids vaktbolag och sen spred det sig till Mariestad och Falköping och Skara. Och, just det. Sen växte det. Ja. Och var det redan då du fick upp intresse för försäljning? Ja. Vad var det då? Nej, men just det här, man är väl bekräftelsetörstande liksom. Det är okej, man får säga. Ja, precis. Och känslan av när man vinner, oavsett om det är inom idrottens värld eller inom liksom företagsvärlden i form av att en kund skriver på ett avtal. Den känslan får man ju liksom dopamineffekt av. Och jag tror att det är liksom det som har gjort känslan för mig inom försäljningen. Och då startar nog det i mig, just den här tävlingskänslan, både gentemot den kunden jag har framför mig här och nu, men också liksom, vad kan jag vara om 3 månader, om 1 år, om 2 år, om 5 år liksom. Att se det här växa fram. Jag tänker, så många säljare som du senare i din karriär har träffat och coachat, kan du se att den motivatorn är liksom viktig, eller den här liksom dopamin? Jo, men det tror jag. Och jag tror att
man måste sätta sig ner som säljare och liksom säga, vad är viktigt för mig? Vad sätter, alltså det här självledarskapet är oerhört viktigt som säljare. Och vad menar jag med det? Jo, alltså att man måste sätta sig ner och fundera ut, okej, hur många kundbesök behöver jag göra den här veckan? För att kunna gå hem fredag och liksom känna att fan, den här veckan har varit ganska bra. Mm. Okej, och utifrån de kundbesöken jag gör, vad är min hit rate? Ja, men min hit rate är 50% säger vi. Ja, okej. Då behöver jag göra så här många kundbesök för att nå så här mycket affärer. Och så här mycket kommer jag få i provision då. Liksom. Mm. Så att man skapar sig sin egna vardag. Mm. För annars så tror jag det är lätt att man hamnar i det här facket liksom, att när gör jag ett bra jobb? Mm. Och som säljare behöver du hela tiden ha den känslan att jag gör ett bra jobb. Ja, just det, att det är då som de här extra trillar in. Liksom. Just det. Så dopaminet på ett sätt kanske också kommer i att du gör ett, som man säger, ett dagsverk på något sätt. Liksom att, och man sår frön för att kunna skörda sen liksom, på något sätt. Jag tror det. Ja. Du ger ju ett väldigt lugnt intryck som säljare, och det är någonting jag själv reflekterat över, att det finns många som är väldigt, väldigt högljudda och säkert framgångsrika med, men faktum är att många säljare på senare år som jag har träffat, och speciellt försäljningschefer och som har gått vidare, de är väldigt lugna, och i en förhandlingssituation så behöver väl det vara en förutsättning kanske för att man ska få en tillit. Nu är det lite stickspår, men... Ja, nej, men jag håller helt med, därför att det är bara att ansöka sig själv när man sitter inför att köpa någonting. Mm. Jag vill ju inte ha en yvig en som är högt och lågt liksom, för det får inte jag något förtroende för. Däremot får jag förtroende för någon som är ganska handfast och liksom har en agenda och är förberedd och liksom har de svaren som svarar på mina frågor. Liksom. Och det tror jag också kanske har varit, vad ska man säga, för att lite raljant, den här yvigheten som många säljare kanske har. Mm. Den har nog förändrats, givet också att kundunderlaget har förändrats. Och det är nog i de allra flesta branscherna. Att förr så låg beslutanderätten ganska lågt ner i en organisation. Inom säkerhetsbranschen så kanske det var vaktmästaren som vi förhandlade med. Till idag så är det mer strategiska inköpare, i vissa fall vd:ar, vilket gör att kraven blir mycket högre idag på sälj än vad det tidigare har varit, tror jag, utan någon som vetenskaplig, ja, men det känns som att det är en trend, så, och det är väl att företagsvärlden behöver liksom nischa sig, och jag tror också att man måste bli duktigare på att finna rätt leverantör till rätt pris och vid rätt läge. Mm. Och där har vi nog i alla fall i Sverige blivit bättre. Just det. Som köpare. Mm. Jag tänker vi ska gå in lite mer på det sen också, hur man läser av människor, för som du säger, man måste föra sig i olika rum, om det är vaktmästare eller en strategisk. Så den tar vi med. Men jag skulle vilja veta lite nu, du avvecklar det här vaktbolaget, eller hur ser det ut? Ja, jag sålde det, gjorde jag. Ja. Till Securitas och började på sälj egentligen på Securitas då. Okej, så du sålde det till din nästa arbetsgivare? Jajamän. Okej, och när var det här i år ungefär? 2012 kanske. Ja, just det. Och då började du på Securitas. Vad var den största skillnaden där? Skillnaden var väl att allting blev mycket större, mer seriöst om man får säga så. Mm. Mer liksom strukturer som man själv kanske i ett litet mindre eller ett litet vaktbolag inte har. Mm. Man är både planerare, säljare och vd liksom. Just det. Inom en större organisation har du ju ofta liksom kompetensen inom varje ben. Mm. Så att gå ifrån att vara allkonstnär till kanske mer konstnär. Ja, just det. Och idag är ju då du försäljningschef för både mitt och syd. Mm. Man kan säga Norrköping och neråt. Ja. Ja. Ska vi gå in lite på... Jo, du har ju också koppling till idrottens värld. Mm. Har du något där som du liksom ser? Nej, men, lite kopplat mot som jag sa innan, det här med att man måste sätta en förväntan på sig själv. Mm. Det har man ju vilken idrott som helst också. Och vilken lagsport som helst. Alltså att spelar du innebandy så behöver du
motionera för att ha kondition för att liksom klara en innebandymatch. Mm. Men du behöver ju också träna på klubban. Du behöver ju träna på hur man dribblar och skjuta skott och allt vad man gör i en innebandymatch. Men också att det är en lagsport. Alltså du behöver ju ha en relation med dina medspelare. Och samma saker inom företagsvärlden. Att du behöver träna på att din produktkunskap. Och den är ju liksom färsk. Mm. Det händer ju saker och ting hela tiden. Mm. Oavsett vilken bransch du är i. Så den behöver du ha ajour. Mm. Men du behöver också ha bra relation med ditt team. I ditt lag. Oavsett om det handlar om produktion. Eller säljsupport. Eller kundtjänst. För att allting handlar ju om kvalitet i slutändan. Liksom. Mm. Och har man en bra relation med produktion. Att de förstår vad det är du har sålt. Så blir ju produkten avsevärt mycket bättre. Och till slut så handlar det ju om att du som säljare är ditt egna varumärke. Mm. Så att oavsett om du säljer in någonting och sen blir det skit pannkaka i slutet ändå. Mm. Då är ju din säljprocess, det är ju den som kunden kommer att komma ihåg. Mm. Så därav så är det liksom precis som idrotten att du behöver vara förberedd inom liksom kondition och hur du förbättrar dina kunskaper. Och det är precis samma inom företagsvärlden. Just det. Om vi går in lite då på säljstrategi och du har sagt tidigare att man har gått från canvasförsäljning som jag förstår det, knacka dörr och kalla samtal till någonting annat. Mm. Vill du berätta den förflyttningen? Nej, men det är nog också kopplat mot som jag sa innan det här att man har gått ifrån vaktmästaren upp till strategiska inköpare. Mm. Och förr gick vi med hatt och portfölj liksom gata upp och gata ner. Mm. Det har inte kunderna tid med idag. Utan kunderna är mer anpassade. Man är mer sökbar själv. Vad är det jag behöver? Därför så behöver ju själva säljstrategin förändras. Så att vi behöver vara med under samma liksom, process. Och idag kanske man behöver vara mer anpassad ut på nätet. Sociala plattformar. Mm. Att man använder sig av AI-genererade mejl kanske eller man får in kunder på sin hemsida. Att hemsidan gör mer jobbet liksom som genererar leads till säljaren så att säljaren blir mer precis i sina kundbesök. Mm. Har du en sån liksom konkret säljprocess som du kan beskriva som... För nu pratar vi bara mot företag. Eller? Ja. Ja. Och jag tror att man behöver arbeta parallellt med flera olika typer av liksom leadsgenerering. Mm. Där en del är World Wide Web. Liksom. Mm. En annan del är att kommunicera ut sitt varumärke eller sin produkt i form av, som jag tog upp det här med AI-genererade mejl. Mm. Att den arbetar i bakgrunden. Men också att man arbetar med befintlig kundstock. Mm. Och en strategi för okej, de här kunderna X, Y, Z. Vad vill jag med dem utifrån den kunskapen jag har? Men också att arbeta traditionellt. Och det är kanske mer kopplat mot händelser om du arbetar med säkerhet. Mm. Eller liksom förändring inom en bransch. Att man säljer kopiatorer. Liksom, att någonting har skett revolutionerande inom det. Mm. Så att man hela tiden kopplar mot förändringar i branscher. Just det. Och den här mer kalla bearbetningen, hur ställer du dig till det? Är kalla samtal någonting som är värt att lägga tiden på? Det är klart man ska göra det. Men gör hemläxan först. Mm. Och med det menar jag att idag finns det mycket hjälpmedel innan du bokar ett kundbesök. Det kan vara Google Maps som ett exempel. Att du använder bilen, alltså gatvyn för att se liksom, okay, har det skett någon förändring här? Mm. Har inom säkerhetsbranschen och kanske man liksom tittar på okay, de har fått upp staket och grindar eller att man kan vara förberedd att man då kanske går in på Bolagsverket eller bolag och sådana här internetsidor där du kan se omsättning och vinst, hur mår det här företaget, är det en kund som passar vår verksamhet? Och därigenom kanske gör sina kontakter då. Just det. Men när du har coachat dina säljare, hur bred är du i instruktionerna kring exempelvis då kalla samtal, den bearbetningen och
Jag gissar att ni har x antal kanaler att välja mellan. Men... Jo, ja, men jag försöker inte egentligen styra, för det tror jag är det sämsta man kan göra. Styra en person, för då går jag emot vad jag själv kommer ifrån, liksom, att vara sig själv. Däremot kan man ge tips, liksom, hur de här kanalerna har vi. Så här har jag arbetat, eller så här arbetar dina kollegor, eller så här arbetar den som är bäst hos oss, liksom, utifrån resultat. Men aldrig styra någon till att göra så här, utan skapa sin egna strategi, tror jag. Just det. Du har ju också pratat om det med att digitalisera säljprocessen. Vad innebär det? Nej, men jag tror ju att att sälja tjänster eller också produkter, det handlar om, tror jag, att ta med kunden på en resa. Och det gör man inte genom ett mail. Hej, det här kostar 25 000. För det är liksom inte en resa man gör kunden. Man gör kunden ett pris. Tar man med kunden på den här resan att, kära kund, det här var ditt behov. Så här har vi analyserat behovet. Det här är svar på behovet. Och det här är en kostnad för att täcka det behov som du har. Och sen om det är en film eller om det är en presentation, PowerPoint, eller om det, det spelar kanske mindre roll. Men att du tar med kunden på den här resan, tror jag genererar högre hitrate också. För kunden känner sig trygg i, okej, här är mitt behov, det här var svaret och det här kostade. Just det. Och den här resan, hur börjar man med det? Alltså, hur vet man sin resa som företag? Nej, men jag tror först och främst att man måste ha grunden i ett företag. Vad står vi för? Och utifrån det sen, vad ska man säga, generera den typen av presentation som du vill att du ska representera företaget och produkten. Så jag tror man behöver gå till grunden. Vad står vårt bolag för? Och vad är liksom våran vision? Och vad är det vi vill nå ut? Hur vill vi att våra kunder ska uppfatta oss? Ska vi gå in lite på köpsignaler? Och hur kan man egentligen se köpsignaler? Ja. Är du bra på det? Ja, det vet jag inte. Jo, det är inte. Säkert. Nej, det är förmjuk. Ja, precis. Nej, men jag och det beroende på, tror jag, vilken fas du är i liksom säljprocessen. För det första så tror jag inte att man ska liksom vara krokodilen. Alltså att man, det här är hela vår produkt. Portfölj. Vad vill du köpa? För då blir kunden bara snurrig. Däremot så återigen, var förberedd. Var liksom utifrån bransch, utifrån hur företaget ser ut. Vad tror jag utifrån min expertis att kunden behöver? Och det är ju såklart kopplat till hur du har också bokat mötet. Är det att kunden har kontaktat dig? Ja, då har ju kunden uppenbarligen ett behov. Men är du som kontaktar kunden, så är det ju du som sätter strategin. Vad vill jag ut av mötet? Så att det är ju liksom, vad ska man säga, och under mötets gång sen så ser du liksom, okej, hur precis har jag varit i min analys här? Och det är ju ofta gentemot följdfrågor som du får och så vidare. I slutet av processen tror jag det är jätteviktigt att man ganska tidigt säger så här, okej, vi är överens om det här, att du är intresserad av det här och kanske inte det här. Vad krävs av mig för att du ska signera det här avtalet? Och det är ingen farlig fråga, liksom. Och då kanske kunden säger, ja, men jag behöver ta det här med styrelsen, eller jag behöver ta det här med en kollega, eller jag behöver raska pengar, eller då vet du. Och man kanske till och med kan ställa frågan, okej, när vill du att jag återkopplar till dig? Imorgon eller nästa vecka? För jag tror många blir att man släpper det där. Kunden är inte säkert att han återkommer till dig, även om köp signalen är där, utan du behöver liksom följa upp. Just det. Ja, för den där är ju väldigt vanlig, att man säger att då kunden säger, ja, men jag måste ta det här med de andra, ja, liksom. Och då tror jag att man som säljare ofta känner att okej, det här är kört. Ja. Så. Beroende på vad det är för produkt eller tjänst. Men okej, men om man tänker här i mötet då, du är säljare, jag är kund, då säger du som du gjorde då, vad krävs av mig? Och hur gör du för att garantera då, hur kan du liksom, det sista du säger ge liksom en trygghet till mig innan vi skiljs åt? Hur jobbar du då? Jag tror ofta att det är viktigt att värdesätta, eller snarare
förhöra och förvissa sig om att min pejling är rätt. Mm. Är vi överens om att du tycker att det här är bra utifrån min offert? Just det. Är vi också överens om att du tycker att priset är ungefär i häraden vad du har förväntat dig? Mm. Det är ju någonstans att vi committar oss i affären. Och beroende på vad svaren är, okej, okay, men vad behöver jag göra för att du ska kunna signera det här avtalet? Mm. Vad tycker du är tre saker man alltid ska ta upp i ett säljsamtal? Oj. Svår fråga. Den är svår. Ja. För det är ju så, beroende på liksom vad syftet med mötet är, eller syftet med liksom, kundmötet. Men jag tycker alltid att det är bra att ta med ditt företags värderingar och liksom, så att du får med dig själva liksom syftet i offerten eller syftet för ditt företag. Mm. Sen är det ju alltid viktigt att koppla det mot behovet. Mm. Sen vill jag nog påstå också att det här, vad vill du att vi gör nu? Mm. Den är också väldigt viktig. Mm. Så att inte mötet bara blir ett möte och sen inget mer, utan att man följer upp det också. Just det. Hur många möten tror du att du har tagit i ditt liv ungefär? Från vaktbolaget på ICA? Oj! Jag har ju alltid gått utifrån devisen 542. Ja. Jag måste göra minst 5 kundbesök i veckan. Ja. 4 offerter och 2 avtal. Okay. Mm. Det har varit mitt självledarskap. Just det. Men det är ganska högt räknat ändå. 4 offerter på... Eller ja, precis. 2 avtal då på 5 kundbesök. Det är... Och vad är 3 saker man absolut inte ska ta upp i ett säljsamtal? Ja, här handlar det också om att vara krokodilen. Mm. Att vara den som pratar 90%, lyssnar 10%. Mm. Det är livsfarligt. Mm. Jag tror snarare tvärtom, att man behöver lyssna 70%, prata 30%. Mm. För risken är lätt att hamna i fällor. Att man pratar runt sig själv. Mm. Att man, vad ska man säga? Nej, men jag tror att det är viktigt att lyssna. Mm. Det tror jag är viktigt. Jag tror också att försöka hålla sig till den timmen som han har avsatt. Mm. Många gånger så kan det vara liksom skitsnack i 25 minuter och sen så blir det stressat de sista, eller att man till och med drar över tiden. Mm. För det är ett helt annat samhälle idag. Mm. Man måste ha respekt för andras tid. Mm. Och det blir en mer seriös inriktning. Självklart så ska vi ha skitsnacket, för jag tror det är viktigt. Prata väder och vind, men håll det till 5 minuter. Mm. Och sen går vi in på varför jag är här. Ja. Upselling på befintliga kunder till exempel. Vad är din strategi där? Eller jobbar du med det? Ja, oja. Mm. Och här vill jag nog också lägga med att det är oerhört viktigt att ha en strategi även när den här upsellingen är en ny försäljning. Liksom. Mm. Därför att har man en strategi om att ja, men om 3 år då vill jag ha in det här. Då kanske man till och med i slutet av mötet att kära kund, vi har ju det här i vår portfölj också. Vi behöver inte ta det nu. Mm. Men jag vill att du ska veta om det. Liksom, att vi har det. Jag tror det skulle passa er. Mm. Kanske inte nu, men om något år, några år. Liksom. Mm. Ja, men, så får du då en feedback på det. Ja, men det kanske hade varit intressant. Eller inte. Liksom. Mm. Och sen att du har den strategin med dig sen i dina uppsäljningar. Ja, men jag pratar med den här kunden om det här. Just det. Och då kopplar du också mötet mot den liksom strategin som du hade först. Hur gör du då, lite sidospår, men hur gör du för att notera en sån sak då? Då har du ett CRM-system och sen så får du en notis om ett år att ja, men det här nämnde du sist. Ja, jag är ju väldigt manuell. Ja. Så att jag under hela min karriär har haft ett vitt papper som jag liksom har skrivit på. Ja, just det. Sen genom åren har man kanske förfinat det och använder sig av OneNote och så vidare. Men det är också ett sätt, eller vad ska jag säga, det är också ett tips. Sen kan inte jag säga så här, gör det här, men ha en strategi för dina liksom dina noteringar. Mm. Om du lägger det i CRM-systemet, det är högt beroende på vad du har för CRM. Mm. Mm. Men ha någon strategi för det. Och det är också just den här 542. Skriv det antingen i OneNote eller någon annanstans eller på ett vitt papper. För
vi alla har ju bra dagar och mindre bra dagar. Och då kan det vara bra att titta lite. Men fan, jag har gjort det ganska bra månad. Mm. När man tittar på sitt papper eller i sitt CRM-system eller vart det nu är då. Men har du helt på papper? Ja. Okej, du har... Jag är jättemanuell. Ja, jag förstår. Och hur sorterar du det sen då? För du har ju massa kunder. Ja. Och då har du en... Jag började med att skriva april. Ja. Det var i april jag var. Ja. Och sen vilka kunder jag skulle kontakta utifrån den strategin jag hade. Mm. Jag hade ett streck i mitten av pappret. Så skrev jag leads eller kontakter. Mm. Och så offert klara. Ja. Sen hade jag en grön penna. Mm. Och en röd penna. Sen när jag skrev alla kundnamnen som jag hade offert på. Som jag sen closade. Så var det en grön liksom överstrukning där. Mm. Och då var det ju till slut liksom en cirkus på det här pappret. Men för mig så kunde jag ju liksom, fan, det har ju varit en riktigt bra månad den här månaden, liksom. Och då vad ska man säga, självkurerar man sig ju i de här toppar och dalarna. Liksom. Ja. Men jag tänker, den här kunden då, om man går tillbaka till att du har jobbat med upselling då, då vill du veta vad du har sagt till den personen, eller kanske har du i huvudet då, eller? Jag hade ganska mycket jobbet. Så att det är också kopplat mot, som jag pratade inledningsvis, det här med att skapa presentationer som offerter. Ja. För att den här resan som du sätter, den skapar ju nästan bilder i minnesbanken. Mm. Vad var det vi pratade om egentligen? Mm. Så det har varit min strategi för att också komma ihåg saker och ting. Det har varit min egna presentation. Ja. Jag är lite tagen, tror jag. Fascinerad. Nej, men verkligen. För ofta är det så att alla måste jobba i en digital CRM. Och vissa passar och vissa passar inte. Precis, och vi är ju olika. För min del, alltså självklart så måste jag ju arbeta till ett CRM. Mm. Men det har inte varit min, vad ska man säga, kom ihåg. Nej. Så, utan det har varit mina prestationer, men också mitt vita manuella papper. Ja, just det. Jag tänker på det här med prissättning. Och jag tänker, de som lyssnar, det är både egenföretagare, det kan vara vd:ar och säljchefer och sådär. När du tar fram en ny tjänst eller produkt, det kan vara med ditt tidiga bolag, med vaktbolaget eller Securitas eller sådär. Hur sätter du pris på det här? Och vilka vägar går du? I mitt fall så har vi ju liksom standardiserade priser. Mm. Som egenföretagare så får man ju liksom räkna baklänges. Vad har vi för kostnader för att utföra det här? Vad behöver vi kalkylera för vinst? Mm. Och ibland risker. Och utifrån det sätta ett pris då. Jag tror att som säljare är det viktigt att ha, innan man prissätter gentemot kund, att man har ett golvpris, hit man inte längre. Mm. Och sen att man trycker upp det. För då har du också en förhandlingsutrymme gentemot kunden sen. Jag tror vissa gör fel att man förhandlar med sig själv. Mm. Att det här var dyrt. Mm. Men då tror man ju inte heller kanske på sin produkt. Mm. Utan att man behöver liksom, ja men det här är rimligt. Och sen utifrån förhandlingen i så fall tvingas närma sig golvpriset då. Just det. Precis. Och när vi pratade tidigare så nämnde du lite det här att utgå alltid från att man säljer en tjänst. Mm. Berätta det. Oavsett om det är en... Nej, men jag tror det är bara att titta inom liksom privata sektorn. Med leasa bilar, leasa telefoner, leasa vad det nu månde vara. Mm. Jag tror att man i de allra flesta branscherna behöver fundera på okay, hur kan jag paketera den här produkten till en tjänst. Mm. Där det kanske ingår att man tvättar av kopieringsmaskinen under det man säljer en gång om året och servar den och i med nya toner och allt vad man nu gör. Mm. Eller som en bil, liksom, att man säljer tjänsten att kunna rulla framåt. Mm. Jag tror att den förändringen liksom blir bara mer och mer. Så att utifrån det perspektivet tror jag att man som företagare eller säljare behöver fundera, okej, hur kan jag paketera det till en tjänst? Om man säljer nallebjörnar då? Ja, den är ju tuff. Men man kanske får en nallebjörn varje kvartal, som en ny nallebjörn. Ja. Vi har satt oss i hästhandlarposition. Vad betyder det? Nej, men jag tror lite det är som vi pratade om förut med yviga säljarna. Mm. Att man gick gata upp och gata ner. Mm.
slog upp dörrarna och mer eller mindre tvingade kunderna till någonting. Ja. Den tiden är förbi. Mm. Och jag tror att just att säljyrket har gått ifrån att vara de här nasarna till att vara förberedd, ha god kunskap om såväl din produkt som företagets mål, företagets strategi, företagets policies. Alltså att man det krävs en hel del av en säljare. Mm. Både utifrån att man ska ha den här höga kompetensen, vara allmänläkare inom sitt egna företag liksom. Mm. Men också ha vara duktig i förhandling och prissättning och veta om när man liksom, det här är en bra affär eller en mindre bra affär liksom. Så att jag tror att, vad ska man säga, nivån på säljare har genom åren höjts. Mm. Vi har ju pratat lite, en röd tråd på något sätt har ju varit om det här med att förstå sin kund, komma överens med kunden och lära känna den och sådär. Och jag tänkte lite mer på det med research av kunden. Och säg nu att du ska träffa en kund här i Stockholm. Hur förbereder du dig? Alltså hur mycket tid lägger du ner? Vad kollar du? Kollar du på alla bolag? Går du in, hur många sociala plattformar kollar du på? Tittar du var den bor någonstans privat? Alltså, ja, så här. Nej. Går gränsen. Ja, men, nej, men, hur lägger du upp den? Ja, men först och främst vill vi ju vill jag ju veta vad gör kunden? Vad är det inom vilken vertikal finns kunden? Liksom? Mm. Utifrån, och det gör man ju oftast via kundens egna hemsida. Mm. Vad sysslar vi med? Vad är våran strategi? Hur mår vi? Många anställda har vi? Hur går ekonomin genom exempelvis alla bolag eller Ratsit? Eller vad? Det finns ju många olika sådana där. Och utifrån det så skapar man ju en ganska god kunskap om kunden. Och då får jag ju nästan gå in i mig själv i liksom, okay, vad är min kunskap inom den här vertikalen? Vad är det brukligt att de behöver? Och där är det nog viktigt att lägga ner lite tid, tror jag. För ofta så kommer man ju också sen på kundbesöket så får ju kunden en känsla av ja, den här personen kan ju ganska mycket om oss. Vad trevligt, han har gjort hemläxan. Han tycker att vi är behövda liksom. Mm. Just det. Och hur mycket tid skulle du säga att man behöver lägga ner om man kör den här 5-4-2? Alltså till slut går ju allt sånt här ganska fort. Det är svårt att sätta någon tid. Mm. Men om man lägger ner 5-10 minuter på efterforskning så ska man göra det, tycker jag. Ja. Härligt. Vi kan gå in lite på, för ni har ju jobbat med Framgångsakademins kurser en hel del förra året. Vad är ditt liksom starkaste minne från kurserna? Vad har du tagit med dig? Ni fortsätter ju jobba med dem. Men. Nej, men det jag tycker är bra med Framgångsakademin, eller så här. Jag kopplar ju mycket om man tittar till individ. Så dels så måste jag ju ge säljarna kunskap om våra produkter. Så vad är det vi har i vår portfölj? Och det är ju en ständig utveckling i det. Och så är det väl i alla branscher antar jag. Så det är ju utifrån behovet produktkännedom. Mm. Och det kallar jag hard skills som vi säger så. Mm. Men sen har vi ett annat behov och det är ju hur hanterar säljarna stress. Det är ju nästan ett arbetsgivaransvar liksom. Mm. Och ett stort problem i samhället. Förhandlingsmetodik. Det är en annan del som är viktig att man som säljare har. Mm. Hur man skapar struktur. Sen hur strukturen ser ut, det spelar ingen roll, men att man har en. Mm. Och de här delarna är ju svårt för mig, för jag har ju inte svart bälte i något av det. Men däremot med hjälp av exempelvis Framgångsakademin så kan man ju liksom bli mer spjutspets i de här kompetenserna. Just det. Och det har ju hjälpt oss mycket liksom. Och ni har jobbat med kvartalsavstämningar bland annat. Ja. Hur har det sig? Och ni har haft workshop. Ni har, på tal om struktur så har ju ni verkligen tagit till er det här och faktiskt på allvar sagt att ja, det här är en viktig del av hur vi jobbar. Och,
vad våra säljare har med sig när de träffar kunder, att Framgångsakademin ska liksom ge dem en hjälp. Hur har de processerna sett ut då? För då är det fler kurser ni har jobbat med. Ja, vi har ju försökt ha örat mot rälsen. Vad är behovet nu? Men som ett exempel då, om vi känner liksom så här att ja, men du har haft ett kämpigt år stresshanteringsmässigt liksom. Ja, men då kopplar vi det kvartalet mot stresshantering och med ett startdatum och ett slutdatum, och sen så samlas man i mindre grupper på Teams och så diskuterar man: hur uppfattar ni den här kursen? Ja, jag uppfattar det på det här sättet. Jaha, kanske någon tänker, ja, men jag uppfattar det på ett annat sätt. Att man kan liksom koppla mer personligen i teamet, för det tror jag också kan hjälpa. Ja. Och hur har den responsen varit medarbetare emellan? Det här utbytet, tänker jag, i Teams, att man... Ja, men här, i och med att man är en grupp med människor som är olika, så vissa är ju mer offensiva i att vilja lära ut, medan andra är mer defensiva, beroende på vilket segment eller avsnitt som vi hanterar. Men jag tror ändå att i gruppens helhet så har man känt att det har varit bra. Just det. Har du någon kurs som du rekommenderar? Alltså, jag har ingen specifik så. För det är så beroende på vad man är. Jag tycker alla de här har varit bra utifrån förhandlingsmetodik. Strukturen har varit bra. Den här kundtjänsten. Just det. Anton Granlund. Precis. Har varit bra utifrån även ett säljperspektiv. Ja. Mikael Arndt har varit bra. Så att jag har ingen speciell specifik så. Nej. Vet du några ni ska gå 2024 som du har koll? Eller har ni bestämt den? Nej, det har vi inte hunnit med än. Nej. Det kommer. Ja. Det kommer. Ja, men vad kul att höra. Nej, för att alla jobbar ju med kurserna lite på olika sätt. Och de finns ju där för kunderna, och man får ju hitta det i sin struktur. Och ni är ju ett lysande exempel på att det har gått väldigt bra, att ni har haft stor hjälp av det. Så det är kul. Jag tänker vi ska gå in på sista delen kring förhandling. Och här känns det som att du är knivskarp på förhandling. Och vi pratade lite där innan om att kanske prata 30% och låta andra prata 70%. Och båda ska gå ifrån vinnande därifrån. Ja. Hur ser du på förhandling? Nej, men just det här med att eller så här, och det är väl inte kopplat till förhandling i sak, men att vara förberedd innebär att du kommer att hantera en förhandling på ett bättre sätt. Därför att i förhandlingar så kommer ju din opponent att ha sina argument för varför inte. Och då gäller det att du har liksom gott självförtroende, var förberedd, kunna ha ditt svar på varför inte. Och det är ju någonstans där en förhandling, oavsett om det handlar om kunder eller ditt förhållande, så är det ju någonstans där som du utgår ifrån. Och ju mer förberedd du är, desto mer argument har ju du för dina inten, eller för kundens inten. Så att utifrån det här perspektivet, nummer ett, var förberedd. Nummer två är väl att gå ifrån det här att sätta din egna gräns. För då vet du också när du ska lämna en exit. Och med det menar jag ju att tar man pris som ett exempel, om förhandlingen är pris, har du redan bestämt dig för hit men inte längre, så vet du också när, då behöver du inte vackla i att ska jag också gå med på det här. Just det. Utan då vet du när du har en exit. Men sen också nummer tre då, att man lyssnar 70, pratar 30. Och det är ju inte i förhandlingens sak, utan då går man ju in egentligen nummer ett, att vara förberedd. Och det är det ju genom att du har lyssnat på kunden, du har tagit in liksom vad han har sagt, vad behovet är. Kundens ramverk brukar de ofta ta upp, att det är det här det gäller utifrån de här villkoren, utifrån det här. Och då förhåller du också till det i din presentation eller ditt möte. Just det. Så att i sak förhandling är väl... Jag är inte kanske rätt man att liksom säga det här ska jag tänka på, utan jag tror som sagt att runt förhandling, att du är förberedd, att du har lyssnat, men också satt dina egna gränser.
Härligt. Är det någonting mer du vill tillägga? Vi har pratat om försäljning, lite koppling till idrottens värld, olika strategier. Hur vi ser hur det har gått från att knacka dörr till att mer göra research och också förstå kunden och lite mer vara på deras planhalva. Kort om Framgångsakademin och de kurserna och nu avslutande med förhandling. Det jag tar med mig bland annat är det här med att vara överens med kund och att i slutet då säga så här, ja, men vad förväntar du dig av mig framåt? Och att det är väldigt, många kan tycka det kanske är jobbigt att ställa den frågan när man är väldigt sårbar och man kan ju få ett så här, ja men du har inte gjort ditt jobb alls. Nej. Liksom, den kan ju komma också. Men jag märker på det att den har varit, den är viktig och har varit viktig för dig också att skapa tillit. Ja, och det är utifrån jag som säljare. Det utifrån försäljningschef så vill jag liksom lyfta med till säljare och även försäljningschef. Självledarskapet. Mm. Jag tror det är jätteviktigt att man har, jag kan ju inte tvinga dig att lära dig för vad din roll kräver. Utan det måste man vilja själv. Mm. Det är en del i självledarskapet. En annan är ju, okej, för att nå de här målen som min arbetsgivare har satt, vad krävs utifrån min kunskap om min försäljning? Att jag gör i antal kundbesök, antal vunna affärer och offerter och så vidare. Att man sätter det. För du kommer att ha en mycket bättre vardag i att veta vad som förväntas av dig själv. Mm. Så att jag tror självledarskap är viktigt. Mm. Hur kom självledarskapet till dig? För det låter som att det är en viktig del av Nej, men jag tror att det kom även när man drev eget. Mm. Att jag var ung och liksom så här, var ju helt ofärgad. Jag hade ju egentligen ingen mentor heller. Nej. Så att jag tvingade mig själv till att söka kunskap. Och för att liksom hålla en prognos som man själv hade satt. Ja, då behövde jag ju också sätta hur mycket kundbesök behöver jag göra. För att jag måste ju också hinna med att planera när vakter ska ut i mitt fall som drev eget då. Så att jag tror det kom naturligt. Sen har man ju försökt att förfina det genom årens gång då. Är det någon bok eller finns det någon liksom inspiration du har fått kring det här? Eller har du liksom läst på det? Eller det är helt självutvecklat. Självutvecklat. Ja, det är bra. Du kanske ska bli föreläsare själv. Självledarskap. Ja. Nej, men det är alltid intressant att veta för att det känns som att det är det som lite utskiljer de här som är riktigt proffsiga också, att man har självledarskapet med sig. Ja. De som har kommit långt. Så. Är det någonting mer du vill lägga till de som lyssnar? Nej. Var dig själv. Var dig själv. Bra. Ja. Var dig själv. Ja. Försök inte vara någon annan. Nej. Nu ska du få åka hem till Töreboda. Tack så mycket för att du var med här. Tack själv. Tack. Stort tack för att du valde att lägga din tid på att lyssna på det här poddavsnittet. Och jag vill tipsa dig om att du fortfarande har 20% rabatt på framgangsakademin.se. Ha en fortsatt härlig dag.